Erik Nilsson, du gör din andra säsong i AIK. Hur ser du på din första säsong? Jag var väldigt nöjd med min första säsong. Jag kanske inte hade så mycket speltid framåt som jag hade hoppats på, men bakåt så fick jag mycket ansvar och tog det ganska bra tycker jag. Så jag är väldigt nöjd med det. Du tog steget upp till elitserien från Värta i Allsvenskan. Var det steget som du hade förväntat dig? Ja, det var det väl. Tempot är mycket högre och det är mer fysiskt. Fysiken har jag väl egentligen, men tempot saknades i början, men kom in i det ganska bra tycker jag, så det kändes bra. I Allsvenskan så var det ju en målskytt verkligen, men i elitserien så har det blivit mycket mer försvarsspel. Hur ser du på det rollbytet? Jo, det är ganska stor skillnad såklart. Från att vara målskytt till att kanske bara spela försvar. Kanske man saknar lite grann. Men det är ju kul att man får något form av ansvar direkt när man kommer in. Så jag är nöjd med speltiden ändå såklart. Hur ser du på din roll i laget och hur skulle du vilja att den förändras? Det är en bra fråga. Jag vet inte riktigt. Jag är nöjd med att jag får ansvar. Har haft ett tungt ansvar bakåt, så det är klart man vill bidra framåt också. Det är på nästa steg. Saknar du målskyttet? Självklart. Konkurrensen på 9 meter är ju ännu hårdare den här säsongen. Hur ser du på det? Det är ju bara triggande såklart. Det är bra att det är konkurrens. Jag får jobba på mitt egna och göra så gott jag kan. Och vad är det du ska göra bättre då? Snabbare beslut, tuffare satsningar och mindre tveksamheter. Du har ändå gjort en del mål under försäsongen nu. Hur ser du på den? Motståndet har väl varit lite lägre än i elitserieklass, så det har väl en betydande orsak såklart. Samtidigt som jag har fått spela mer framåt. Och spelar man framåt så gör man ju mål ibland också. Har du satt upp några egna mål för säsongen? Ja, det är väl att försöka ta det här steget och vara med och bidra framåt såklart. Och fortsätta ta ett tungt ansvar bakåt. Vilket lag tror du vinner grundserien? Det tror jag faktiskt Luleå gör. Och vilken placering får AIK? Självklart så är vi här och tränar varje dag för att komma etta, men får vi satsa på en slutspelsplats i alla fall. Vilka lag spelar SM-final? Det är samma där. Jag hoppas att vi själva spelar final, men Luleå Kristianstad är väl en bra tippning. Vem blir AIKs bästa målskytt? Max Darg. Och vem blir elitseriens skyttekung? Zoran Roganovic.